Vad fint! Ey, vad snyggt! Åh, kolla! Snyggt. Att man har tänkt så långt att sätta upp en tavla på våran familjetatuering, det betyder otroligt mycket. Det kändes verkligen rakt in i hjärtat och direkt jag började tänka på Robin. Den ska hänga där för alltid, för Robins skull. Kolla här! Är det här vår lägenhet? Herregud! Är det här verkligen vår lägenhet? Nej, jag tror vi har gått fel. Alltså, kolla soffan, min amor. Sätt dig. Ja. Är den skön? Wow, jag fattade ingenting. Det var så här... Det är modernt. Det är det jag gillar. Det är modernt. Det är inte gammaldags, utan det är så här verkligen modernt. Det är snyggt! Det ser ut som ett hem. Nu är vi hemma. Det här är lite symboliskt. Nu när du har brassat mat här alla... så behöver man ju röra lite på sig. Ja. Så det finns ett gym- och rehabcenter som ligger inte så långt härifrån. Okay. Där får ni varsitt årskort. Oj! Plus att du får 10 PT-timmar. Där du kan få rehab precis vad du behöver träna. Wow! Men gud, vad härligt! Det här var riktigt. Ja, det här var perfekt. Perfekt! Åh, vad mysigt. Vad enkelt jag kom ut. Alltså, kolla vad mysigt. Ja, det här var riktigt snyggt. Wow. Nu kan man sitta här ute. Ja, verkligen. Nu vill man sitta här. Sån enkel ramp som har lagts till där. Och jag kommer ut utan problem nu. Ja, det är nice. Alltså, det är riktigt nice. Jag gillar att det finns bord där också. Och stolar. Så man kan inte ens beskriva med ord hur tacksamma vi är. När man ser på. Tack, verkligen. Tack. Wow. Äntligen ett bra hem. Mm. Äntligen. Robin sitter där och är jättelycklig. Jag tror han hoppar av glädje och önskar han kunde ha varit här. Men jag tror att han är otroligt lycklig och glad för sin brors skull.